mest på oss och gör det vi bra på, våran höga press. Slarvigt här kommer Hiseni. Han har spelare med sig. Här kommer Mergin Berisha spela tillbaka mot Hiseni som trycker in ledningsmålet för IFK Uddevalla. Det är Licke Rundberg. Soleimani skjuter. Stallone då för Brås AIK. Lundberg avväpnas av Mergin Berisha. Berisha kommer långt och det är in här självmål. Som Robert Bagger fick komma in till och med. Nu gjorde hattrick. Och här sitter 2-0-målet! Ännu en assist från Mergin Berisha. Javid skjuter. Oj. Ja, ruskigt skott. Någonting framförallt Angelo Vega på bänken som vill prata med spelarna. Det kommer ett skott från Soleimani, det är hårt. Ja, bra spelat. Nej. Omställningen. Shobi till Bagger. 3-0 IFK Uddevalla. Robert Bagger. Bagger sätter i 4-0. Han gör mål med... Visst, det är en chansning, men det kommer göra killarna... Soleimani. Raisi skjuter tätt utanför. Raisi. Bra vägspel. Raisi som spelar vidare och det är nära. Fehim Smailovic skjuter via touch. Gyllen Lahti, bra gjort Svedberg. Kommer inte ta avslutbrytningen Granit Berisha här då. Är det räddning då från Gärd? När de får ett... Sadreus sätter fart. Här är Mergin Berisha som skjuter i stolpen. Smailovic tillbaka mot Reisi. Men de är där och stör. Precis i sista stund alla gånger. Här kommer Söderqvist som skjuter. Kliver in och spelar för IFK Uddevalla. Maravilla! Och här har vi ett hattrick från Robert Bagger. Han får lära sig hur spelet fotboll fungerar också. Det har han ju lärt sig väldigt snabbt. Här är det nära en Gassi som gör som kull. Kommer inte till något avslut för ingen frispark heller. Det kommer Reis istället för Borås. Släpper bra på Javid och så får han tillbaka. Och här då! Ja, här sitter ett reducerings... Ja, satt ribban ganska högt, domaren. Kolla här då, Reisi. Som lättar in den där bollen i mål. Otroligt elegant avslut. Söderqvist får inte undan den. Lundberg vänder runt och skjuter i mål. Ricky Lundberg reducerat till 5-3. Oj. Här då räddningen. Från... Ja, sen blir det ju så här med en spelare mer. Och vad gör han nu? Ja, det är det ju. De måste välja vart de ska ta sin avslut. Inte för långt ifrån här nu om de vill göra mål. Där är det bättre. Här då, vad nära det är. Soleimani skjuter. Söderqvist i ett friläge kan avgöra den här matchen. Fredrik Söderqvist får bli målskytt. Att försöka hämta upp det här. Ska det komma ett fjärde mål kanske från Robert Bagger. Så kommer helt fri. Men han överlistar inte Nishada Berisha. Mål igen. Reducering 23 sekunder och SK. Nu är man 3 sekunder ifrån att vinna SM-guld.